Så där, herr mus. Stöd dig nu inte på benet och gör allt som jag sa, så kommer benet bli som nytt på nolltid. Åh, ingen orsak. Jag är glad att kunna hjälpa till. Du har hittat en klocka. Du vill vara en klocka. Du springer. Du har bråttom. Nej, du är sen. Lunchen för prinsessan Celestia på godishörnan. Oh, prinsessan Harry Pony vill för en fest och vi lovade alla att komma, men jag är inte där. Ser jag okej ut? Ska jag ta med något? Jag kanske inte ska gå. Oh, det börjar. Jag missar det. Oh, tack, Angel. Alltså, om inte du hade påmint mig så kanske jag hade glömt bort det och då skulle jag inte vara där. Och alla ponnyer skulle undra var jag var. Och just det, jag är sen. Men då så. Vi ses. En fågel i hoven. Vad måste jag göra för att bli en av prinsessans kungliga vakter? Är det bra lön? Hallå? Är det någon hemma? Oh, du är bra. För bra, uttråkad. Halt! Vem där? Ingen. Glöm det. Jag går hem. Det är okej, mina herrar. Hon finns på listan. Oh, tack, Twilight. Jag är så glad att du är här, Fluttershy. Det hade inte varit detsamma utan dig. Hur har ni det, alla ponnyer? Bra, bra. Är det något annat ni vill ha? Raringar? Jag menar ärade gäster. Allt är jättebra här och fru Cake. Ledsen att jag är sen. Jag var tvungen att ta hand om en patient först. Du och din ömma omvårdnad om små djur. Jag är säker på att prinsessa Celestia kommer att gilla dig för det. Jag menar, det hoppas jag. Jag menar, det är klart. Oj, Twilight. Jag trodde det bara var jag som blev nervös av sociala sammankomster. Det är inte det. Jag vill bara att prinsessan ska gilla mina vänner. Men hon har träffat oss förut. Och läst om er i mina brev. Men det här är första gången hon umgås med er på riktigt. Jag vill att alla ska göra ett gott intryck. Du har säkert inget att oroa dig för. Dessutom är det väl bara en enkel liten träff. Rör mig inte! Akta klänningen! Försiktigt! Du kommer att spilla på mig! Det där ser delikat ut. Vad är det? Det är fläckar! Håll dig undan från mig! Eller kanske inte så enkel. Vilken är nu salladen och vilken är aptitretaren? Och vilken är det jag ska äta först? Strunt samma, jag är ändå inte hungrig. Det gör inget, Twilight. Att våra vänner inte uppför sig perfekt är ingenting som prinsessan märker. Nu finns godispajer! Jösses! Chokladfontänsmaskens! Ska du äta det där? Hallå! Tusen och en ursäkter, ers majestät. För all del, ingen fara. Tom teko, klockan 4. Jag ser den, sötnos. Tackar. Ingen orsak, ers höghet. Tack än en gång. Självklart, ers majestät.
fick dig. Och du då, kära? Är du Fluttershy? Jag är Skönhet. Jag har förstått genom Twilight Sparkles brev att du gillar att ta hand om skogens varelser. Ja, jag älskar att ta hand om alla djuren. Jag med. Som prinsessa känner jag starkt för alla varelser, små som stora. Inget betyder mer för mig än alla mina undersåtars välmående. Åh, Filomena, min kelgris, du är vaken. Hälsa på våra artiga värdar. Oj, då... Hon är verkligen något extra, eller hur? Jag har aldrig sett något liknande. Verkligen? Oh, om jag måste så. Jag är ledsen, alla ponier. Jag är rädd att jag måste avbryta festen. Borgmästaren har begärt ett möte med mig. Kungliga plikter kallar. Tack för en underbar stund. Det har varit en fröjd att lära känna er bättre. Nu kan jag äta något. Jag är utsvulten. Stanna där ni är. Jag vill ha fri passage till utgången. Om ingen rör sig, tar inte min klänning skada. Backa! Backa! Charles Pike, jag är osäker på hur det gick med prinsessan. Men som tur var hände ju ingen större katastrof. Stackars liten. Hur kunde du komma i så dålig form? Oroa dig inte, Filomena. Jag ska ge dig hälsan tillbaka. Som en tjänstig prinsessa som tydligen är för upptagen för att ta hand om dig ordentligt. Prinsessan uppskattar säkert hjälpen. Aj då. Det är nog bäst vi får dig i säng med en gång. Såja. Värre än jag trodde. Du behöver medicin. Nu! Varsågod, Filomena. Det här piggar upp dig. Dr. Fluttershy förutsåg det. Fungerar alltid. Oh, nästan alltid. Inget botar krasslighet som hemlagad soppa. Kom igen. Du kommer inte bli bättre om du inte samarbetar. Mm, det är jättegott. Gott och bra för dig. Här kommer tufftufftåget. Tu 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 tu. Kära någon, oroa dig inte, Filomena. Jag vet vad du behöver. Vänta här. Jag har bästa grejen. Titta, Filomena. Jag tog med befjädrad vän för att muntra upp dig. Hemingway har också varit sjuk, men han lät mig hjälpa honom att bli bättre på nolltid, eller hur? Hälsa på din nya vän, Filomena. Åh, jag tror han gillar dig. Din tur, Filomena. Sätt igång. Du klarar det. Ah!
Bra försök. Jag vet något som rensar halsen. En luftfuktare. Uppfriskande. Hur känns det nu, tycker du, Filamina? Bättre? Gör inget. Jag vet en massa andra sätt att ta hand om dig. Oroa dig inte. Du kommer att bli bättre. Vad sägs om... doftterapi? Varmt bad. Salva. Skalpell. Kirurgisk tejp. Fjädrar. Filamina, jag trodde det skulle bli enkelt att vårda dig. Men jag har försökt allt jag kan. Och se på dig. Värre än någonsin. Hej, Fluttershy. Jag ville bara titta förbi och tacka dig för att du gjorde ett så gott intryck på prinsessan idag. Vad gör Celestias husdjur här? Jag kunde inte lämna stackaren där. Hon behöver min hjälp. Åh nej, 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 nej. Det här är illa. Men hur ska jag kunna gå utan att göra något? Men hon tillhör inte dig. Men jag ville göra något. Utan att säga något? Utan att be om tillåtelse? Men... jag vet att du menade väl, men du måste lämna tillbaka prinsessans husdjur. Men... oh, du har rätt. Okej då, vi går. Vi går. Om vi skyndar oss kan vi ställa tillbaka henne innan någon inser att hon är saknad. Vi har hört att vi kan hitta Twilight Sparkle här. Vi måste tyvärr meddela er att det kungliga husdjuret saknas. Jaså! Är det sant? Det är den torra kvällsluften. Men det är dagtid. Dagsluft är ännu torrare. Det är bäst att ni vakter rör på er om ni ska hitta prinsessans husdjur. Filamena var det, va? Tack så mycket för att ni håller mig underrättad. Hej då! Vad sysslar du med? Jag ska lämna Filamena, minns du väl? Det går inte nu! Varför inte då? Du har ingen aning om vad prinsessan gör med dig om hon får reda på att det var du som tog Filamena! Gör du? Ja! Nej! Men det kan inte vara något bra! Hon kanske förvisar dig från Equestria! Eller kastar dig i fängelse! Eller förvisar dig och sen kastar dig i fängelse på den plats hon förvisat dig till! Tror du verkligen att prinsessan skulle göra det? Okej, jag medger att det nog inte kommer hända. Men vill du chansa? Allt som betyder något för mig är att stackars Filamena här blir frisk. Mycket ädelt av dig. Jag ska skriva till dig när du är förvisad. Om inte jag mer förvisar till något ställe utan postkontor, då får du skriva till mig, okej? Snälla Twilight, hjälp mig bara att få Filamena frisk. Och sen återlämnar vi henne till prinsessan och allt ordnar sig. Har du gett henne någon slags medicin? Jag försökte, men hon vägrade ta den. Då måste du tvinga henne att ta den. Du får inte vara så undergiven. Du måste visa patienten vem som bestämmer. Få henne att rycka upp sig och flyga. Hon kan inte flyga. Inga ursäkter. Klart. Okej, och mer? Ja, hon rycker av sig fjädrarna. Ja, de som inte har ramlat av en av hennes hostande alltså. Sådär ja. Jag tror inte hon gillar det. Hårda tyglar. Du vill väl att hon ska bli bra, va?
Självklart, men... Nästa! Ja, hon är desperat behov av sängvila, men hon stannar inte kvar när jag lägger henne. Jag är steget före dig. Det är för ditt eget bästa, Filomena. Jag lovar. Koppla bara av och försöka få lite sömn. Vad är det för soppa här borta? Luktar ljuvligt. Jag gjorde den till Filomena, men hon vill inte ha den. Åh, nu ska hon äta den alltid. Var ska du ta vägen? Nej, Filomena, kom tillbaka. Prinsessans husdjur! Filomena, kom ner därifrån. Du kan skada dig. Jag tar dig! Vad är det som pågår här? Twilight? Ja, Ers Majestät. Det har skett en hemsk olycka. Allt är mitt fel. Nej, prinsessan. Fluttershy visste inte bättre. Det var mitt fel. Det var jag som gjorde det. Men du försökte bara hjälpa till. Ja, fin hjälp jag var. Låt mig sköta det här. Jag klarar mig bättre. Men det var mitt fel. Nej, det är mitt fel. Nej, det är mitt fel. Vänta. Vad är det vi pratar om? Tack för att du försökte skydda mig. Men prinsessan Celestia, det var jag som tog ert husdjur. Jag försökte bara hjälpa den lilla stackaren. Sen skulle jag lämna tillbaka den till er. Jag lovar. Så, om ni vill förvisa mig och sen kasta mig i fängelse på den plats ni förvisat mig till, så är det vad jag förtjänar. Åh, sluta larva dig, Filomena. Du skrämmer alla ponnier. Wow! Oh! Wow! Jag förstår inte. Vad är det där för något? Vad händer med Filomena? Det här är Filomena. Hon är verkligen något extra, som jag sa. Men inget ovanligt för en fågel Fenix. Eller hur, Filomena? För fågel Fenix? En fenix är en majestätisk och magisk fågel. Trots att den är frisk och lycklig för det mesta måste den då och då förnya sig själv genom att fälla alla sina fjädrar och flamma upp i lågor. Rätt melodramatiskt, tycker jag. Sen reser den sig från askan, fräsch som en lilja. Bara en normal del av livscykeln för en fenix. Jag är rädd att spjuveraktiga Filomena tog tillfället i akt för att skoja lite med dig, Fluttershy. Be om ursäkt, unga dam. Så du tänker inte förvisa mig, eller kasta mig i fängelse, eller förvisa mig och sen kasta mig i fängelse på den plats ni förvisat mig till? Självklart inte, min lilla pony. Var kan du ha fått en sån idé ifrån? Jag har nog en livlig fantasi. Fluttershy gjorde verkligen allt de kunde för att ta hand om Filomena åt dig. Och jag uppskattar att ditt hjärta var på rätta stället, mitt barn. Men du hade bara behövt fråga, så kunde jag berättat att Filomena var en fenix och besparat dig allt besvär.
Ja, jag borde inte ha dragit förhastade slutsatser. Nästa gång ska jag fråga er när jag tar saker och ting i egna hovar. Ska jag skriva ett brev till er om den lektionen, prinsessan? Nej, det behövs inte. Jag tror jag kommer ihåg det. Vad vacker den är. Tack, Filomena. Allt är förlåtet. Tack! Ha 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 ha